Ja, så nu säger jag inte byta namn. Det gick inte idag för någon anledning. Men imorgon kommer det garanterat gå. Jag trodde det skulle gå idag för att igår hade jag bytt namn för en månad sedan. Men antagligen kan jag inte byta det. Men ja. Idag hade jag tänkt göra ännu en video av Torbarte. Detta spelet Counter-Strike Global Offensive. Jag hade faktiskt tänkt att spela ett game denna gången. Torbarte. Så det kommer att bli kul. Ladda, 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 ladda in spelet. Ladda, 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 ladda in spelet. Bu, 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 bu. Här är encoding. Go away. Sådär, nu funkar ju det. Det borde inte vara för högt. Jag kan sänka det. Ja, det är sänkning. Så det sägs att jag är Cherry Bomber, som ni ska hitta mig på Steam. Söker ni bara på Cherry Bomber. Sen ingen har lärt sig förklara själv. Jag vill ha en annan mapp. Och så har jag fått en typ liten donation på de här 2 snygga skinsen. Tycker de är så himla snygga. De borde vara värda mer, tycker jag. Men det är okej för mig. Så för de 10 eurona köpte jag den. Typ uppgraderade den lite. Jag tycker den är riktigt snygg. Detta är filtestet. Alltså det som ska vara typ lite. Ganska mycket förstört. Och kolla så lite den är förstörd. Jag fick den jättebilligt. My Black Angel. Yep. And that's the true. Och så köpte jag de här 3. Bara för att jag hade lite över. Jag älskar detta skinnet. Så. Shit. Men då kommer jag få sitta 1,5 timme. Nej, men någon minut för att det ska komma in i ett game. Jag har faktiskt bara använt det skrivet en gång. D0 och D0. Nu ska Sebastian Martinsson, om du tittar på detta. I'm richer than you now. Alltså jag är rikare än dig. Kom igen. Jag vinner ett gaming innan de kallar mig hacker, så yes. Sen jag blir kallad hacker igen. säger att han är jätterik på sitt main. Här är han inte rik.
Vänta. En till. Nej. Nej. Please no. Den här videon kommer bli mer än en timme bara för att jag får sitta och vänta här i 100 år. Detta är min grupp. Vem är Potato Lover? Han är inte min vän i alla fall. I hate you. De har snott mitt namn. Jag har free kills, de har free killers. Jag kommer att länka min profil ner på filen vad ni undrar, så ni kan hitta mig typ direkt. Pew, pew. Jag har blivit kallad hacker 5 gånger. En gång var för senaste gamet jag körde där typ alla i där 3 i mitt lag kallar mig hacker. Och sen så hade de 2 i det andra laget som kallar mig hacker. Då det var de att de inte kickade mig. De bara, vi har en hacker, reported, get wrecked. Reported, is report. Och så kickade de inte liksom bara, va? Hej, varför kan inte döda dig? Kan jag få döda dig? Mörda. Jag är... Nej, jag skämtar då. Åh, den håller på. Yay, det fick jag. Ett tips på den banan. Stå här med AVP så kan ni se rakt in här. Och där och där. För att uppställa jag. Vad var AVP-snubben? Jag får headshot. Oh, day. That got hurt because I hit you in your head with a gun. Aj. Nej! Ups, och köpa. Det här är då. Jag köpte ett sticker. De andra 2 var på redan. Jag tyckte att det var riktigt bra med. Stop it! Vem var det? Vem stakade? I love you, motherfucking pain. Hello guys. Hello. How are you? Not good. Okay. Shut the fuck up. Français. No. Shut the fuck up. I wiggle. I joke. Shut up. I joke. I joke. Vodka. I love vodka. Detta laget är något konstigt. Naja, vi kör på. Det blir som vanligt. Nej. Thanks, Blood. Kommer han
kan vara en som är sån nu. Alltså bara förstör. Sorry guys. Säg sorry guys. Vad är det för fel på han här? Det är en... BB. Vän, tjuven. Facepalm. Yay! Nice man, nice. Jag tror något sånt nice till sig själv. I love vodka, my bro. I love vodka. Här är en app-pistol. Jävla vodka. Seba report. Så vi något bättre Seba. I'm loving it, the vodka. Vodka, I'm loving it. Seba. C'est le truc de McDo, ma mode vodka. Jag har ingen aning om han I'm snackar loving it, om vodka. whisky. Vodka prod. Okay, baby, B, not B, long, B, rush B, long, B, not long, not B, Dark man. Vodka. Det är någon som säger ruskist. De bara, Fuck you, mother. I'm ruski. Espèce de bolos. Shut up, you. I love you. Okay, I'm quiet. Good. Okay, quiet Thank you. please, quiet please. Thank you. Vi hoppas sedan. Quiet please. Det går inte att sätta det. B. No, I'm drunk, I'm quiet. Vodka. Hur? Do you speak English please? Speak in English. I speak in English, motherfucker. No, Den skulle inte kicka han för det. motherfucker is the, Please shut up, idiot. in my Varför country, sa inte kan motherfucker. hålla It's tyst? same love you. What? In my country, motherfucker, it's same love you. No kick. What? I motherfucker you. What? Guys, listen me. Listen me, Motherfucker, it's saying I love you in my country. Bah! In my country, I love person. I say motherfucker. Easy, motherfucker. You. Tar du? Jag får inte säga det ordet men jag kan skriva. I motherfucker you. Yeah, I'm not doing gas work. Vodka, I love vodka. Motherfucker, love vodka. What are you doing, man? Motherfucker! Oh, me too. Where are you from? I'm from in Russian. Noob, I- Russian, noob. I'm from Russian. I love vodka. Trains for... I I'm from motherfucker. Poland. I motherfucker vodka. You from Poland? They Russia is noob's team. No, I'm not Noob's team. I'm motherfucker you. Motherfucker in my country, it's same of love you. But I motherfucker you.
den. Nej. Drop me, please. Who drop? Would you drop at motherfucker? Jag tar bara drop me please och ingen I speak laget pengar. English. Shut the fuck up. I speak English. Okay? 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 No you don't. No. Oh, okay? Okay? It doesn't. Nej! Virinim. Virinim. Ingen aning. I'm a beatbox man. I'm a beatbox man. Han är jättebra med AK. You show my talent. You show my talent for CSGO. No, motherfucker vodka. No. Nej, för skit. No! Si. No. Si. Yeah. Dude, he's planting. He's planting. Jag tror att de inte skulle döda honom. Jag bara, oh my god. Nope. Nope. Can he get in the ice? What the fucking... Nope. Are you Nope. Nope. serious? Nope. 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 Shut the fuck up. Han bara, nope, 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 I nope, motherfucker nope, you. nope, nope. Fucking bitches. How are you? Shut up. Jag fick inte sådär 8 fina kills. I play serious, man. I play serious, but I fuck you. Okej. Mm. I open the door. I close. You open the door. Can you read? Et j'ai flippé ma race. Can you read in my bedroom? My bed. You open. S'il te plaît, ferme ta gueule et joue maintenant. Ferme ta gueule et joue, parce qu'on perd 4-2 alors que c'est des grosses merdes, donc ça veut dire que t'es encore plus qu'une merde. Gros PD, va. Joue. Come on guys, play the game. Ouais, c'est ça, ouais. Cool ta vie, je m'en bats les couilles. Yes, Subway. Samtidigt. Reklam mot C'est ça, Subway. Shakira, là. Allez. Sponsra mig. Gå och köp Subway. English. Eh, De här mais tais-toi, hier, c'était pas Shakira qui allait au foot, c'était Shakiri. Gå och Speak äta English, Subway. please. Nique ta mère. Mackor. Speak English, please. Fuck you. Fudge. Fudge is good. Fudge you can say instead of... Behind the door. I fuck you behind the door. Open the door. Mister, listen me. I say my story of my life. The story of my life. Okay. Story of my life. The story. Listen, my story. Okay. My story is. You are no. Noob. Vad var It's han? not me. 3-6. Shut the fuck up and suck my dick, bitches. You're noob. You Det där kommer jag ta bort freedom. You a fucking cheat. The Russia team is noob. Very noob. I'm not Russian, I tell you, fils de pute. Defuse, please. I'm not diffused. I don't have the time. Very noob. Va? Han plantar inte alls där uppe. Ferme ta putain de gueule, gros fils de pute. Bullshit. T'as compris maintenant? BS. Sam Kirche. Och nu
Vi vill donata en kniv. I'm from Yeah. Poland. Ferme ta gueule, on s'en fout de ta Pologne là. Ska ni köpa ett? No plus baby. Ta gueule. Holy shit. One marshmallow. Noob, espèce de noob, tu pues la merde, noob. Hur visste han You att jag var hit där? me, I DDoS you, Quiet, fils please, de quiet. pute. I DDoS you, okay? Jag vet vad det är du säger, men jag vet inte vad det är. Quiet, please. DDoS you. Sam Vad är here. det så? After 1 minute, det är det you så. don't have connection. Fils de pute. Except yesterday. Yes. Come back Israel. Ja, jo. Vi har Come kommit till den här back matchen. Israel. Om vi har kommit till den här matchen. Alla som spelar CSGO måste ge mig varsin av Dragon Lord. Låt mig in! Nej. Måste jag inte ge mig en av Dragon Lord. Det var sådär 10 000 kronor typ. Minst. Headshot. Almost headshot. Han går in i T-spot. CT, excuse me. Very. Save a bomb. Save a bomb. Woohoo! Ace. Save a bomb. Great, Ace. Congratulations. Congratulations, Ace. Ace, very good. Thank you, thank you, thank you. Jag måste gå tillbaka i videon och kolla om det var 5v2. Resi, Svisla, Tortuedo, Viol. C'est qui va repasser je suis attention. Hoppas ingen mer fattar det. Hoppas ingen fattar det. För jag har ingen aning vad det betyder. No, det är sist. Oh shit. One outside. Defense. Ustav. Defense? What the heck? Detta är inte ett defense game. This is a Counter-Strike gun game. Yeah. Ni förstod vad jag sa där. Jaha. Jag vill göra världens snyggaste kill på honom. Sorry. Non, vote kick ex-pro là, c'est un putain d'enculé, il fait que de la merde. Il fait que de la merde. Mais regarde, il s'est pas visé. Alors, Oh là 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 là. Après ça se dit fort. run! Vote oui. Yes, vote yes. Men hur vill han kicka? Vote yes. Hen. Mais pas toi, les autres là. Är det att pappa bara kommer in mitt där spelar? Det måste vara hans pappa. Han har det på rösten.
gör mitt lag? Det är bara en fråga för rent ut. Vad gör mitt lag? Qui explode là, il pue la merde. Bara för att få en deagle headshot. Titta inte på mig så. Skjut inte mig. Den som skjuter mig dödar jag. One shot, headshot. Det var B. Vad fina lilla B. Varför? Om man ska säga rent ut sagt fick jag inte det bästa laget. Jag mötte det sämsta för jag gillar autos. Och det är världens bästa. Vad gör den här snubben? Jag var alltid deagle. Jag kommer ihåg en av mina vänner. Fick det till ett dropp. Jag bara, vad vill du ha för? Och så byter han inte det. Jag bara, nu är du körd mannen. Nu är du körd. Nu har jag samma skin. Så, ha. Kanske borde gå på B. Hello guys. Hur var det där inte headshot? What? Protection hacks. Shield hacks. Han dog. Det här är auto. Jag har auto. Jag tror... AVP. Jag tror det är rätt. Guys, what are you doing? He's taking the bomb right now. Okay, Green okay. is not on you. B. It's B. It's B. Dude, it's B. Please. It's B. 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 Ingen aning C'est om bon, on a compris, je te kick si tu commences comme ça là. Jag vet var han sitter. Han sitter till höger. Fick diffuse. Jag visste det. Ja, det är så vi kommer förlora detta gamet, boys and girls. Autonoob mon gars. I love this skin. I love it so freaking much. Om någon donatar en AK Redlands kommer få en shoutout i nästa video. Jag bryr mig inte om det är något. Eller jag vill helst inte ha en beta skard. Pika. Pik. Aj. Alltså varför kör man auto?
Hålla. Alltså han är bättre än en bot. Eh, celui qui vote non, je vais lui niquer sa race. Parce qu'il pue, on perd à cause de lui. Jag har ingen aning vad han står och säger. Mais t'es con, mais... Han fick first blood. Han får stanna, han får stanna. Bara för att han fick first blood liksom. Watermelon! Jag ska spela med honom. Guys, good team and come back, but doesn't play CSGO, please. Shut up you. Jag vet att han som är näst sämst i laget tar det. You're a lot of fucking noob. Så han, we are not a fucking noob. What? That doesn't make any sense, brother. Och han har negev. Kul. Kul. Och han har seger. Save the book. Hey, autonome, arrête de jouer à l'autonome, va, gros. Fils de pute. Och som ni sa senaste videon tror jag att det är. Jag senaste videon för Skywars-videon. Så jag skrev att jag skulle byta namn idag, men det gick tydligen inte. Så imorgon går det förhoppningsvis. Jag vet inte om jag redan har sagt detta. Hur i friden är denna videon 30 minuter lång? Jag fick en. Nej, jag fick nästan båda. Nice, vad pratar han med? Jag är inte med i alla fall. Seba got a kill. Seba. Jag tror vi faktiskt kommer slå den här videon. Men det hoppas jag inte, men det kommer vi göra. Köpte inte jag ett skin till dig? Jag tror jag satte på det. Jag har för mig att jag köpte ett skin till min klock. Ja. Kul, hur kom han dit så snabbt? Frågar jag. I crazy. Vote yes, vote yes, vote yes, all vote yes. Mais c'est qui vote non? C'est qui vote non là? Putain. Han bara, de var ju hårt. Jag har ingen aning alltså. Jag tror han sa varför röstarna är ja. Nej. Alltså hur får han tag i en AK? Och då dödade han precis sin lagkamrat bra.
Ja, förlåt. GG. Mr. Max Imba. Kill me, please. Kill me, please. Crazy, dégage. Crazy. Kill me. All kill me. Voilà. Ja, GG. Bara för Fucking noob. Fucking noob. Il est moche. säger han som vill bli dödad. Il est pas beau. Quoi? Ja, detta var... Jaha, båda de uppe i match. Kul. Var det en mus? Men detta verkar som det är ett slut på denna videon. Så har ni haft det bra där, skriv det där ner. Kommentera, likea. Ja. Vi ses i nästa video. Hej då.